Hej och välkomna till detta seminarium om konstmusik och dess utmaningar kanske att nå ut på export och även till en ny publik. Med mig har jag en alldeles ypperlig panel idag. Tanken här idag är att vi ska inspirera till nya sätt att arbeta, kanske hitta nya jobbmöjligheter, nya branschkontakter, nya PR-strategier och så vidare. För några år sedan så fanns det en sak som trendade som kallas för flashmobs och en orkester som gick rätt hårt in på det var Copenhagen Phil. Och med detta så välkomnar jag vår keynote speakers Katrine Garner Skaug. Jag sitter nu med överenskomst, alltså avtaleförhandlingar till musikerna. Men de hänger lite fast i en gammal avtale som ser ut som en polsk riksdag, för att vara helt ärlig. Det är nästan ingenting vi kan göra utan att vi ska via musikerförbundet och förhandla igen. Att vi också hänger fast i interna utfordringar. Man ska helt in förhandla på ett mänskligt grundlag. Och få dem till att si okej, det står inte i avtalen, men jag kan gott göra det för denna ena gången. Och sån har vi hållit på i 10 år nu. Katrine, du kommer finnas med oss här på skärm under hela samtalet och lyssna. Och sen så kommer vi släppa tillbaka dig in i samtalet i slutet för lite reflektioner. Karin, du jobbar inom samtidsmusiken. Berätta, hur arbetar du? Impossible Situations, Concerts in the Making. Det här projektet föddes som verkningarna av en slags frustration över vad vi upplevde som resurser som saknades inom vårt fält helt enkelt. Ett externt öga, en kompetens som fanns med redan från det att verken i det här projektet skrevs, som fungerade som den visuella konsulenten kan man säga. Från mitt hörn av samtidsmusikfältet så ser jag kanske snarare att det är den infrastrukturen och de medlen för produktionen bakom som saknas för att göra processen mer helhetlig. Per, vad har ni gjort som funkar? Christian reser jorden runt hela tiden med fantastiska orkestrar. Någonstans föddes idén om att du också din stackare skulle spela in dem. Och sen skulle vi ge ut det där på något sätt. Och sen har vi jobbat dag och natt med detta i 1,5 år. Och det går ju, det är fantastiskt roligt och går väldigt bra. Ja, men ni har väl precis signat er, vad var det, 10:e orkester. Jag vet att vi har ett litet klipp, ett exempel på hur ni jobbar, en mandolinkonsert. Ja, där står du Christian och mickar upp och allt. Berätta, hur jobbar ni? Jag sätter upp 16 mikrofoner från första repet till sista konsert. Och så har jag allt material. Sen går Per och jag hem och redigera det här. Och så skickar vi till orkestern och så säger vi så här. Vi tyckte det blev så bra och sen har vi klippt ihop det här. Vi har 400 klipp i det här stycket. Vi tycker vi kan ge ut det här på skiva. Vi har haft 11 orkestrar nu. Alla 11 orkestrar har sagt: Gud vad det blev bra. Det är klart vi ger ut det här på skiva direkt. Om man tänker ett steg längre, är det strategiskt bra att lägga sig på nischade streamingtjänster? Det enkla svaret är så här. Med internet och datorer så kan en distributör bara säga plopp. Just den här tiden som är nu och det vi håller på med nu lite grann, det är så här, vi gör ju precis allting själv. Det är så mycket liksom punk som det kan bli. Liksom. DIY eller vad som helst. Det är så här, vi har total kontroll det vi håller på med. Sen vet jag inte om det kommer vara så. Det finns säkert folk som kommer hitta liksom sätt att vinna över liksom musikbranschen igen. Så här. Men just nu är det faktiskt väldigt roligt. Är det problematiskt att släppa sargkanten? Bara det faktum att tv som inkomstkälla via Stim inte längre fungerar på samma sätt. Och också skivindustrin och allting, skivbolagen faller ju. Och agenturerna faller, för agenturerna har haft massor av folk anställda. Och det här med att man går direkt gör ju att det är massor med saker som faller. Så Katrine, vad är dina reflektioner? Men jag har ett par ting. Jag vill ju först säga, Christian, det är ju, alltså, du är ju det goda exemplet på det vi ska ha mer av, för det första. Alltså, det är ju väldigt, väldigt viktigt att vi har kunstnare som rollmodeller som står föran. Det gör min jobb lättare. Lite kort, vision om 5 år. Om institutionerna kunde ha ett ansvar för att stötta det fria musiklivet i form av lokaler, administration, instrument, att ha några residens för en fri musikgrupp varje år som kommer in på huset, förmedlar sin musik, de musiker som finns där, lättar upp, kanske visar att man kan vara musiker på ett annat sätt.
Man söker ofta stöd från det finns kulturrådet, konstnärsnämnden, musikverket. Kanske borde finnas lite så här mindre stöd som man fick lite oftare. Så här. För det blir ofta så, det var flera projekt som man gör färdigt någonting och så väntar man på att få se om man fick pengar. Så får man inte pengar, så gör man det i alla fall liksom, för att det är så vansinnigt kul och lustfyllt. Min önskan är att om 5 år ska orkestrarna och de här stora jättarna, alla plattformar, de ska ha lyckats enas om ett vettigt sätt. Jag tycker inte det är okej att betala 1,5 öre per stream. Att om 5 år har det öppnat upp och också att agenturerna, de här som jobbar som karteller mot orkestrar, att de slutar och försöka hålla sitt monopol utan släpper upp nu, släpper fram så att artister kan gå direkt till orkestrar, göra avtal. Så jag hoppas att på ett fritt och öppet klimat där inkomster kommer på rätt sätt från de här stora plattformarna till musikerna så vi kan leva av det. Det är en fin vision. Jag hoppas den sen slår in.